Tack, fru talman. Jag skulle vilja rikta min fråga till EU-minister Jessika Roswall. Vi har under lång tid sett hur EU försöker gå runt kravet på enhällighet vid beslut om beskattning för att övergå till kvalificerad majoritet. Och det är något som skulle kunna beröva medlemsländerna skattesuveräniteten, inklusive Sverige. Och motiveringen från EU kan ibland vara att man vill förbättra konkurrensen inom EU, att man vill förhindra skatteflykt och penningtvätt, att man hänvisar till Europas återhämtning efter pandemin och man hänvisar också till kriget i Ukraina. Det vill säga en massa argument som är helt irrelevanta för om vi ska få behålla vår rätt att beskatta oss själva. Så min fråga lyder: vad är regeringens strategi för att motverka EUs tätt återkommande, aldrig upphörande och ständigt eskalerande försök att kringgå den nationella skattesuveräniteten? Tack. Tack, statsråd Jessika Roswall, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack David Lång för frågan. Ja, frågan poppar upp då och då, skulle jag säga. Jag är ju en hel del både i Bryssel och Strasbourg under särskilt det här halvåret. Jag skulle påstå att den inte poppar upp särskilt ofta. Däremot så tycker jag att EU under det här året, eller sedan under lång tid, men framförallt efter det 24 februari krigsutbrottet, att EU snarare har visat kompetensen och möjligheten att bibehålla enigheten i viktiga för EU-frågor. Men däremot så pekar ju David Lång på en fråga där vi i Sverige har varit har en bred enighet om att det gäller beskattning, så ska vi inte frångå enhälligheten. Och jag ser inte något sånt skarpt förslag på bordet just nu. Och regeringen fortsätter ha samma principiella och viktiga uppfattning i denna fråga framgent. Tack.